Tack, herr talman. Vi ska idag debattera utgiftsområde 9, hälsovård, sjukvård och social omsorg. Ett stort och viktigt område som berör oss alla förr eller senare. Politik är att prioritera och välja väg. Därför avsatte vi 3,2 miljarder kronor mer än vad regeringen hade föreslagit i sin budget 2015 inom detta område. Sverigedemokraternas målsättning är att svensk hälso- och sjukvård ska hålla högsta internationella kvalitet. Så vi kan erbjuda alla patienter de allra senaste kunskaperna inom vården och de mest avancerade behandlingsmetoderna. Och allt detta behövs för att på bästa sätt kunna bota, lindra och förebygga sjukdomar. Och det är också för oss en självklarhet att alla patienter ska ha rätt till likvärdig vård av högsta kvalitet, oavsett var i landet man bor. Talman, vårdgarantin är en av de viktigaste satsningar som har gjorts i Sverige. Det är en effektiv och utvecklad vårdgaranti ger både vårdgivare och vårdtagare gemensam trygghet. Men vi sverigedemokrater ser däremot att den nuvarande vårdgarantin måste förnyas, utvecklas och kompletteras ännu ett steg. Men också att de medicinska prioriteringarna måste bli tydligare och viktigare. Idag innehåller vårdgarantin en väntetid för alla, oavsett behov av hög eller låg prioritet. Vi menar att det aldrig får finnas någon helst tvivel kring att den medicinska bedömningen som ligger till grund för vilka patienter som prioriteras. Vård ska alltid ges efter behov. Den som har störst behov ska få vård först. Därför förespråkar vi ett införande av en ny medicinsk vårdgaranti efter en norsk modell, vilket skulle öka tryggheten för patienterna. Dessutom, talman, ser vi också att det är viktigt att öka antalet vårdplatser i landet. Sverige har idag 2,7 vårdplatser per 1000 invånare, vilken är en bottenplacering utifrån ett internationellt perspektiv. Ser man på våra grannländer har Norge och Danmark omkring 20% fler vårdplatser än Sverige. Finland har dubbelt så många. Med så få vårdplatser som Sverige har riskerar vi både patienternas säkerhet men också arbetsmiljön för personalen, vilket inte är acceptabelt. Talman, Woody Allen lär ha sagt att han inte är rädd för att dö, bara man slipper vara med när det händer. Och det är nog så många av oss känner. Döendet skrämmer mer än själva döden. Att förbättra vården i livets slutskede är ett prioriterat område för oss. Vi anser att alla som har behov av palliativ vård, oavsett diagnos, ska kunna få det av kompetent och välutbildad personal, oberoende av ålder och bostadsort. Det är viktigt att vården i livets slutskede präglas av värdighet, omtanke och respekt för patienten. Rätten till fullgod smärtbehandling ska vara självklarhet. Men tyvärr ser verkligheten inte ut på det viset. Idag är tillgången till den palliativa vården ojämlik över landets regioner och kommuner. I dagsläget spelar ålder, diagnos och bostadsort stor roll. Vilken hjälp man kan få, vilket inte är acceptabelt. Därför föreslog vi också en satsning inom detta område i vår budget. När det gäller de svenska seniorerna, herr talman, har det till skillnad från andra grupper i samhället fått uppleva en stadig försämring av sina levnadsvillkor. Alldeles för många svenskar drabbas av våld, övergrepp och försummelse efter sin 65-årsdag. Dessutom är det allt för svårt i dagens Sverige att få tillgång till en adekvat vård och omsorg för äldre som inte klarar sig själv. Vi menar att denna utveckling måste vändas. Sverigedemokraternas uppfattning är att välfärden ska sträcka sig genom livets alla skeende. Därför föreslår vi en rad åtgärder för att underlätta livet för vardagen för de äldre. I våra satsningar ingår bland annat stärkt anhörigstöd, men också insatser mot brott och fler äldrevårdscentraler. Dessutom ingår ett statligt stimulansbidrag för att åstadkomma ett måltidslyft. Vi anser att det ska vara en självklarhet att även på äldre dag ges möjlighet att varje dag få avnjuta nylagad välsmakande och näringsrik mat. Dessutom vill vi införa en lagstiftning som säkerställer de äldres mat i likhet med den man har inom skolans område, där man uppfyller vissa grundkrav gällande näringsinnehåll och kvalitet. Vi vill också få till stånd en snabb och kraftig ökning av antalet särskilda boende. Idag råder en stor brist på platser i många kommuner. Enligt rapport från Boverket visar att 40% av landets kommuner inte täcker behovet av särskilda boende för äldre. Har man väl beviljat särskilt boende kan man få vänta upp till 6 månader i vissa kommuner, vilket naturligtvis inte är acceptabelt. Minskningen av platserna har fått konsekvenser för de äldre
då du är ensam, gammal och sjuk, inte behöver skäl nog för att få plats på ett särskilt boende. Äldreomsorgens behovsprövning har dessutom blivit strängare i samband med landets platser inom särskilt boende har blivit färre. Därför föreslår vi ett särskilt riktat investeringsstöd inom detta område. Till sist, herr talman, yrkar jag på vår reservation 2, men naturligtvis ställer vi oss bakom samtliga av våra reservationer. Men vi yrkar bara på 2. Tack.